Hej allihopa. Hjärtligt välkomna. Vilken dag, va? Fantastiskt, eller hur? Och ikväll är det semifinal i fotboll. Kommer ni se på den? Mm. Och vi kommer väl antagligen alla ta åt oss äran om vi går vidare till final, eller hur? Ja. Och då delar vi på segern sötma. Visst är det så? Men frågan är egentligen, har vi delat hela vägen fram? Har vi sett till att de villkoren som behövs för killar och tjejer, män och kvinnor, funkar hela vägen? Eller tar vi bara och delar på det i framgången? Jag tänkte vi skulle prata lite grann om jämställda villkor i fotbollen. Och det ska vi göra här. Jag heter Johan Hermansson och är fritidsdirektör i Malmö stad. I vår vardag så jobbar vi för att ge alla en meningsfull fritid. Eller åtminstone förutsättningar till meningsfull fritid. Fotbollen är gigantiskt viktig. Det är en av de största aktiviteterna som så många vill ägna sig åt. 25% av killarna i högstadiet gör det. 6% av tjejerna gör det. Kan det vara någonting när det gäller förebilder som gör att inte alla gör det lika? Till vår hjälp har vi en panel och vi har en fantastisk moderator. Cecilia Nebel, välkommen upp. Ta hand om dagen. Ja, jag ska. Tack. Vänta. Du får inte springa härifrån, Johan, för du har förklarat din otroligt snygga t-shirt. Ja, det gör jag gärna. Den här, ser ni vad det står? Malmö, I love you. Detta är ett initiativ från näringslivet i Malmö och i Lund som har sagt att vi vill visa upp att vi faktiskt älskar vår stad och vi vill göra det för alla besökare som kommer. Så nu är receptionerna runt om på unga ledare, runt om på aktiviteter i Malmö, så går man och bär den här t-shirten som en kärleksförklaring till staden Malmö. Visst är det vackert? Tack. Tack så mycket för detta. Hej allihopa. Välkomna. Vad kul att se så många här. Jag kan säga att i fjol så modererade jag här i Öresundshuset under VM-matchen. Då var det inte så många här. Och det handlade ändå om idrott och om fotboll. Då hade vi 3 pers i publiken. Men idag känns det ju som rena förfesten inför det stora som ska hända ikväll. Det ska bli oerhört spännande. Och här är vi nu samlade för att vi ska diskutera jämställda villkor i fotbollen. Jag ska allra först nämnas att det här samtalet spelas in och det fotas. Så enligt GDPR, är det någon som inte vill vara med på detta, så får man hålla sig lite längre bak i lokalen. Så är detta sagt. Jag vill också säga att det är Kristel och hennes kollega Lena som tecknar åt oss här idag så att alla kan förstå vad vi säger. Vi ska de kommande 40 minuterna nu försöka ge en liten nulägesbild av jämställdheten. Eller man kanske ska säga bristen av jämställdhet inom svensk fotboll. Och vi ska diskutera lösningar. Hur kan olika aktörer, från ansvariga politiker till sponsrande företag och enskilda föreningar, jobba för att vi alla ska gå framåt? En oerhört viktig fråga. Och vi har en spännande panel här. Stor, många är på plats. Det är en engagerande fråga. Jag vill säga välkommen till Frida Trollmyr. Du är kommunalråd Malmö stad med ansvar för kultur- och fritidsfrågor. Varmt välkommen. Tack. Vi har Isabel Widmark som är ordförande för Fair Pay. En stiftelse som arbetar för att alla människor ska få idrotta på lika villkor. Charlotte Ovefelt, jämställdhetsstrateg på BP. Men som alla vet, det står för Bromma pojkarna. Du jobbar även för andra föreningar med jämställdhetsfrågor. Daniel Persson, styrelseledamot FC Rosengård. Fotbollsklubben från Malmö som på damsidan har, nu får du rätta mig, jag hoppas jag har rätt här nu, 9 SM-guld och 2 Svenska Cupen-segrar. Ja, vi har många pokaler i våra skåp. Ja, det räcker ju. Ja, det är underbart, härligt. Och så Linda Wikström, kommersiell chef Elitfotboll Dam. Hur nervös är du just nu? Jag sa det till dig förut, inte för panelen, inte för det här samtalet. Nej, det var inte det jag menar. Men däremot så naturligtvis så börjar det att kittla. Jag tror inte att jag är ensam om det, varken här uppe på scenen eller här nere. Nej, naturligtvis. Jag tror alla känner av. Kväll idag. Ja, det är det verkligen. Och så har vi Scarlett Roa som är hållbarhetschef på statligt ägda Svenska Spel. Och du ersätter Patrik Hofbauer som inte kunde komma idag. Ja, du är liksom dagens hjälte. Han fick förhinder så jag ställde upp. Det här är ju en otroligt viktig fråga så att det är självklart att vi ska vara med här. Helt rätt. Jag kommer göra så här att de första 20 minuterna ungefär så kommer jag rikta lite enskilda frågor till er var och en så att ni får ge en liten nulägesbild. Och sen kommer vi att diskutera tillsammans hur vi kan förflytta oss framåt.
Och Isabel Widmark, Fairpay. Mm. 2015 så tjänade en allsvensk spelare som är man i genomsnitt 72 612 kronor i månaden. En allsvensk spelare som är kvinna tjänade 10 788 kronor. Nu har det gått 4 år och det känns som att intresset är större än någonsin för svensk damfotboll. Hur ser det här löneläget ut idag? Men nu har det kommit ut nya finansiella rapporter för 2018 och då tror jag snittlönen i herrallsvenskan låg på ungefär 94 000 i månaden, så den har ju ökat ganska mycket i 4 år. Sen har vi då damallsvenskan som har stått ganska still, men nu successivt börjar öka lite. Linda har lite bättre siffror där tror jag, men någon tusen lapp upp ligger på 11 000 någonting drygt idag. Men om man kan sin matematik där så betyder det ju att lönegapet då har ökat. Ja, men lönegapet har definitivt ökat. Så är det. Och då tror jag att konsekvenserna av det är det vi måste prata om. Alltså lösningarna på hur vi minskar gapet, men också vilka konsekvenser det får. Hittills tycker inte vi att på Fairpay då att man har pratat så mycket om problematiken kring att det här gapet ökar, utan att det har varit mycket diskussioner om att marknaden styr och att det är en naturlig utveckling att herrfotbollen får mer intäkter. Men vi ser ju att man faktiskt kan vara med och styra det och förändra det över tid. Men nu har du ju chansen här. Hur skulle du förklara att det här gapet har ökat trots det här ökade intresset och uppmärksamheten? Jag tror att det handlar om en historia där vi inte har pratat så jättemycket om de här frågorna. De här frågorna har varit uppe på agendan de senaste åren kan man säga. Så min förhoppning är att det om några år kommer att se annorlunda ut, att vi har faktiskt kommit en bit. Men historia av att herrfotbollen har fått dominera, fått vara central, men också att det har skett en väldigt stark kommersiell utveckling inom just herrfotbollen som har gått väldigt fort och varit väldigt, väldigt kraftig globalt. Det är det som har gjort att det här gapet har fått öka, för att vi har ju faktiskt tillåtit det att bli så. Ja. Men ändå att det ser ut så här, du säger i genomsnitt 11 000. Ja, drygt 11 600 eller någonting sånt. Det är ju väldigt lite då jämfört med 94 000. Vad får det för konsekvenser? Det cementerar ju en struktur där herrfotbollen får vara dominerande i ganska stor utsträckning. Om vi nu ska prata könsmaktsordning så finns det ju en problematik där också, där herrfotbollen hela tiden får ha en framflyttad position om vi nu pratar fotbollen som helhet. Så om vi vill skapa en jämställd fotboll och ett jämställt samhälle så är det ju jätteviktigt att vi jobbar för att minska det gapet. För det får konsekvenser på strukturell nivå. Så är det. Jag menar, lönen är ju en sak då. Det är ganska lätt att börja där någonstans, för det är så oerhört tydligt. Det är siffror man kan sätta mot varandra. Men om jag vänder mig till dig Charlotte Ovefelt som representerar BP då. Om vi tittar på andra faktorer utöver det här lönegapet, hur ser då villkoren ut för killar respektive tjejer? Det är klart att man som föreningsrepresentant vill säga att det är liksom lika för alla. Men vi vet ju att verkligheten är inte den. Och det är just det när man ska tänka på andra saker än just det ekonomiska. Det är klart att man pratar träningstider, man pratar vilken typ av ledare finns för de lagen, resurser. Alltså det är klart, det finns mycket att jobba med. Men det är ju ingen förening, inte vi i BP heller, som skulle vilja säga det är inte lika. Men skulle jag bara ta något exempel, så någonting som vi tittar på, det vi försöker göra, det är en liten grej som är en ganska stor grej. Det är ju till exempel ledarna som finns för pojk- och flicklag, de som till exempel är avlönade, är det någon skillnad på dem? Ja, det finns tendenser till att det kan vara det. Och jag behöver inte säga åt vilket håll, höll jag på att säga. Men det kan man nästan gissa. Är det så att pojkfotbollen fortfarande är, liksom, det är högre rang att träna pojkar som man tjänar mer än flickor? Det blir en fråga från mig. Men samtidigt är det så här, det kanske ser ut lite så hos oss i alla fall. Och jag skulle kunna tro att kanske görs hos andra mer. Ja, fast du vet inte. Det är mer vi börjar ju titta på de här siffrorna, så ska jag säga. Och vi börjar granska dem. Ja. Och det gör vi. Det här året har vi börjat med att titta på förra årets siffror, för att det har ju inte funnits någon transparens i de här siffrorna som man ska kunna jämföra någonting. Så vi har precis börjat med det. Okay. Så att nästa år så har vi nog mer jämförelsematerial och se hur ser det faktiskt ut. Mm. Kan man nämna några andra faktorer? Du säger tränarnas löner, vi har precis pratat om löneläget. Mm. Vad är det mer som spelar in på mer den breda fotbollen så att säga? Ja, man skulle kunna tänka kommunikation. Hur kommunicerar vi? Vilka finns på våra bilder? Vad ligger vi ut i sociala medier? Man tänker så här, i BP, vår förening, som nog mest är känd för vår talangverksamhet. Många känner till det. Fått fram många manliga fotbollsstjärnor. Nu har vi väldigt jämställt vad det gäller kommunikationen. Lika mycket flickor som pojkar på bilderna. Men
när det har börjat bli så har vi fått frågor varför det är bara flickor på alla bilder. Och det är lite intressant. För det fast, det är fast det är jämnt. Mm. Så det händer någonting när det blir liksom många fler flickor på bilderna. Det kan vara ett sånt exempel. Och det är ju för att spegla att vi också, vad vi tror, kanske den största flickföreningen med över 1000 flickor i vår förening. Men du menar att det finns ett ifrågasättande där då? Det finns nog det. Man undrar varför får inga pojkar på bilder? Ja. Jag tror också att vi måste adressera elefanten i rummet. Mm. Den skulle kunna vara, om jag vänder ryggen till så är det kanske det här. Roma girls. Ja, men du måste förklara här nu, för att jag presenterar dig som BP. Jag vet att ni hade en omröstning om ett namnbyte. Men det, ja, eller två. Ja, det blev inte så. Det blev inte så. Det känns som att den här frågan har jag ju fått förr då, som jämställdhetsstrateg i BP. Jag får den varje vecka, hela tiden. Och det är ju så att nu kommunicerar vi BP, så det är väldigt viktigt. Men alla vet ju vad det står för. Och det som man skulle kunna säga om det här med namnet, för det är så... Vi pratar om den här tiden, det är medlemmarna som röstar och så vidare. Det är ett signalvärde. Det säger ju någonting att vi heter Brommapojkarna. Och det här tror jag att man kanske inte riktigt har tänkt på hur viktigt ett namn är. För från dag ett som jag börjar den här föreningen så får jag den här frågan hela tiden. Hur kan ni jobba med jämställdheten heter Brommapojkarna? Ja, vi kommer göra det ändå. Men det är klart att det säger någonting. Signalvärdet är viktigt. Precis som, nu ska jag inte gnälla för nu vet jag att det finns storbildsskärmar här i Visby. Men igår, jag var helt så här... Oh, finns det ingenstans att visa matchen idag? Det är ett signalvärde. Förra sommaren när det var herr-VM, då fanns det på storbildsskärmar. Så att namnet är väldigt viktigt. Mm, och vi ska inte gräva ner oss i den frågan här. Nej, för då kan det gå för länge. Då har vi berört den, men vi får se hur det går framöver. Frida Trollmyr, när du tillträdde då ditt politiska uppdrag för 8 år sedan så var du väldigt tydlig med att du skulle jobba med jämställdhet. Mm. Jag vet att 2016 så beslutade fritidsförvaltningen om en strategi för just jämställdhetsintegrering och antidiskriminering. Kan du lite kort berätta för oss, den här, vad har det gett för resultat? Har det gått lätt eller trögt att jobba med att få mer jämställd fotboll till exempel? Alltså jag måste ju säga att det går trögt och det beror ju inte på att vi inte gör någonting utan det beror ju på att vi lever i ett samhälle där strukturerna ser ut som det gör. Så vi jobbar mot ganska starka patriarkala strukturer och det tar lång tid. Det finns ingen quick fix men det finns många olika delar som jag tror att en kommun kan göra. Men stopp där lite. När du säger att det är väldigt trögt och patriarkala strukturer, hur märker du det i ditt arbete? Ja, men samma som du sa med bilderna här så upptäckte jag ju att så fort jag hade sagt det här när jag tillträdde att jag ville satsa på jämställdheten inom idrotten så blev det ju precis också samma reaktioner från föreningsordförande. Så här, är det bara jämställdhet som gäller nu? Och liksom man började ringa mig så här, kan man få pengar om man söker lite för jämställdhet? Och så där. Jag såg liksom hur man började liksom spinna kring det. Så att jo, det har väl varit lite trögt. Okay. Och känt att det var de som redan var intresserade som hoppade på. Men det är ju egentligen de som kanske inte är så medvetna om, vad ska man säga, jämställdhetsbristen i sin förening som man skulle vilja nå. Och här är ju liksom det här med hur mycket kan vi använda morot och piska från kommunen. Och vi har ju egentligen bara morötter. Vi kan ju i och för sig säga, vi har haft många diskussioner så här, kan vi säga så här, att man inte får bidrag om man inte uppfyller vissa kriterier. Den är svår för det är väldigt många som skulle falla bort och vi tänker att inte det gynnar oss utan att vi måste liksom försöka med morötter och försöka få liksom föreningar åt det hållet vi vill. Ja, men det här var ju för 8 år sedan då var det trögt, men har ni sett någon förflyttning framåt att det har skett? Ja, alltså vi har gjort många saker. En av de första besluten som vi tog det var ju kring att ha jämställda riktlinjer för att fördelning av träningstider. Det var 2011 och då kan man tänka sig så här, har man inte haft det innan? Nej, det hade man kanske inte haft. Och framförallt så var det ju då liksom att man inte jämställde de olika divisionerna utan att man då menar så här att tjejer behöver inte träna lika mycket som killar och män måste träna mer än kvinnor och så vidare. Vilket inte riktigt går ihop med hur man argumenterar då från samma män. Men då såg vi över alla, såg till att vi fick riktlinjer som var helt jämställda. Problemet som vi såg då var att man, när vi fördelade tiden till en förening, till exempel om jag får använda FC Rosengård. Som exempel så bytte en del föreningar inom, alltså mellan sig, att man har fått tider då som är helt jämställda. Så att nu har vi lägger på hela tiden och förfinar. Så till exempel har vi tittat mycket på hur följer vi upp detta. Så vi använder våra idrottsplatsvaktmästare till att titta på vem tränar på den tiden för att se att liksom man inte byter. Och har man bytt
Vi hade nu en innebandyförening som då hade gett ganska mycket, eller tagit kan man väl säga då, av damernas tid och gett till sitt herrlag. Då fick inte de, alltså de blev, när vi granskade dem så tog vi bort stöd från kommunen. Okej, och det är ett ganska tydligt liksom, sätt att reglera alltså, det där. Ja, de levde inte upp till de krav istället för att få grundstöd. Jag vill också att du helt kort ska nämna, för jag vet att ni har bestämt att kommunägda bolag ska ha jämställd sponsring. Mm. Vad betyder det? Det tog vi i kommunfullmäktige 2014. Och det är en policy som då förbinder våra helägda kommunala bolag. Det är dock inte jättemånga, men till dem säger vi då hur de ska hantera sin sponsring och att de måste ta hänsyn till jämställdhet. Samma sak där kan man säga att det är ju bra, och jag vet att du fick positiv respons direkt från till exempel FC Rosengård som då såg att en del av de kommunala bolagen gick in med mer sponsring på damsidan. Men jag tror också där att vi behöver jobba mycket mer med uppföljning, att man faktiskt, lite tråkigt, men att man faktiskt följer de beslut som politiken har tagit. Så du menar att ni har bestämt, man säger att man vill göra det, men sen kanske det ändå inte händer? Ja, intressant. Jag flyttar vidare till dig, Daniel. Daniel Persson, styrelseledamot FC Rosengård. Ni har ju lyckats så himla bra med er elitsatsning på damsidan. Och ni var också tidigt ute och professionaliserade satsningen för tjejer och så vidare. Men du berättade för mig att nu får ni lite svårt att klara konkurrensen från internationella storklubbar. Att det är två system som inte riktigt går ihop. Mm. Kan du förklara det där, hur det funkar? Ja, men det är ju helt korrekt. Vi har ju haft ambitionen att professionalisera damfotbollen. Tjejer på elitnivå ska vara proffs på samma villkor som herrarna. Vi gör det inte som ett jämställdhetsprogrepp, utan vi vill bli bäst. Både på plan och givetvis utanför plan. Det är ingen hemlighet att vi också har otroligt omfattande social verksamhet. Det är inte en sak för sig, utan det är integrerat. Det är för att vi vill vara bäst på det vi gör helt enkelt. Men det vi ser nu, vilket är en spännande utveckling. Jag menar, en del kanske uppmärksamma som är allmänt fotbollsintresserade, att klubben Real Madrid, som man kanske har hört talas om, köpte ett damfotbollslag. Oj, vi måste ha ett damfotbollslag. Och man ser en trend bland de europeiska storklubbarna att man utökar sin damverksamhet. Och för, jag är inte helt säker på att de här klubbledningarna har gått och blivit radikalfeminister eller läst genusvetenskap sista tiden. Jag är helt övertygad om att det är marknaden och sponsorerna som kräver detta. Och det är en spännande utveckling som vi ser, och vi tror att det kommer ställas mycket högre krav. Men även om i de här jätteomsättningsekonomiska storklubbarna, när de lägger en liten promille på sin damverksamhet, så är det ändå väsentligt mycket mer än vad de svenska damfotbollsklubbarna kan erbjuda, exempelvis i löner. Så det är det som gör. Så å ena sidan är vi ju klart att vi är positiva att det kommer mer pengar in i internationell damfotboll. Men de svenska damfotbollsklubbarna får lite svårt i konkurrensen där. Men där tror jag att där kommer vi ha andra saker vi kommer kunna erbjuda i form av utbildning, akademi och vår fantastiska barn- och ungdomsverksamhet som ju producerar spelare på löpande band, både damer och herrar. Och man kan också tänka sig att ni borde kunna sälja spelare då. Absolut. Vi är inte riktigt... Det var oftast alltid så hemliga sådana saker. Men vi hade ju en spelare som var blev utnämnd till världens bästa damfotbollsspelare i vår klubb. Jag får inte lov att säga vad den försäljningsskillingen var, men det var en summa. Men det var lite högre på den manliga spelaren som såldes från, vad var det, till Juventus. Ni kommer ihåg, Ronaldo står ju bredvid Like Martin som vi möter nu ikväll. För jag hoppas inte hon är så bra för. Men likväl mycket pengar finns det där. Ja. Jag noterade också att du nickade eller applåderade lite försiktigt när vi hörde här om jämställd sponsringspolicy för kommunalägda bolag. Vad har det betytt för er? Nej, men det blev rakt in i resultaträkningen att vi fick en utökad sponsring av de kommunala bolag som har sponsrar idrott i Malmö stad. Så att vi fick en ökad sponsring av det allmännyttiga bostadsbolaget MKB till exempel. Ja. Men varför måste det bara gälla på kommunal nivå så att säga? Kan man göra det på Nej, det var helt rätt. Ja, det är ingen hemlighet. Jag tycker att det borde finnas på bland de statliga bolagen i Sverige. Helt klart. Och varför egentligen, det kan man ju vända på. Behöver man ha det i reglering? Ja, kanske. Men här är ju också en chans. Man kan ju göra otroligt mycket PR, marketing, visa att man står för någonting och har värderingar. Det är ju liksom den stora trenden bland företag, att man inte bara sätter upp en skylt på en arena och står och dricker öl, utan att man vill stå för någonting. Och det är klart att, och jag säger det återigen,
det är ändå marknadskrafter vi pratar om. Varför utesluta halva kundgruppen? Det vill säga kvinnorna. Det är ju rätt korkat. Varför ska man bara ha Ronaldo och Messi-tröjor när man kan ha Marta och Lika Martens och Lotta Schelin och Seger? Exakt, men det är nog många som gör samma reflektion nu, tror jag. Men vi har ju liksom ett statligt ägt bolag här. Svenska Spel. Och Scarlett Roa, du är hållbarhetschef på Svenska Spel. Och ni är ju verkligen en möjliggörare inom svensk idrott. Kan inte du liksom på en minut förklara sponsringsmodellen? Hur funkar det? För att så här, ni omsätter 21 miljarder kronor. Det är bruttospelsintäkter. Så med exklusiva vinster då så är det cirka 8,7 miljarder. Men det är ändå jättemycket pengar. Hur mycket går tillbaka till idrotten och hur funkar det egentligen? Vi sponsrar med cirka 300 miljoner då, och då är det exklusiv aktivering då, idrotten. Och vi har ju alltid haft ett otroligt starkt engagemang inom idrottens värld, speciellt inom fotbollen. Det är en del av vår historia, vår kultur, vårt DNA. Det handlar också om att kunna erbjuda våra kunder en större, en starkare spelupplevelse då. Och det är verkligen integrerat då i vår affärsmodell, apropå det här med att integrera hållbarhet. Så vi tänker inte hållbarhet exklusivt, utan det är integrerat i allt vi gör. Så 300 miljarder eller miljoner. Och sen av överskottet då till staten på 4,5 miljarder så har vi ju inte, öronmärkta pengar, utan det går ju direkt till staten. Men jag vet ju också att idrottsanslaget då är på cirka 2 miljarder kronor. Så att vi hoppas ju verkligen att en del av de här pengarna går direkt då. Men vi har ju inte öronmärkt pengarna på det sättet. Men 300 miljoner då totalt. Ja, intressant. Per år. Nu tecknade ni ett nytt 6-årigt avtal med Elitfotbolldam. Och ni ökade då ert engagemang med 60% från 90 miljoner till 145 miljoner då. Men samtidigt så är det ju fortfarande väsentligt mycket mer på här sidan. Hur förklarar man? Varför är det sån skillnad? Ja, jag börjar här den 1 oktober. Jag vet att det här avtalet signas långt innan. Men jag vet ju också att vi har haft ett nära samarbete med Elitfotbolldam då, och letat rätt på alla sponsringsrättigheter för att också kunna aktivera dessa. Vi har ju, du pratar ju här om patriarkala strukturer. Vi är ju också en del av ekosystemet med patriarkala strukturer. Det finns ju skatterättsliga regler som vi inte rår över. Och jag vet att det är ingen ursäkt. Vi kan absolut vara med och påverka, och det vill vi gärna göra. Också. Vi har också påbörjat arbete med jämställdhetsintegrering hos oss. Men det finns ju skatterättsliga regler, så att är det så att vi inte hittar sponsringsrättigheter för mer än de här med marknadsvärdet då, så ses det som gåva eller bidrag. Och då blir det ju en skattesmäll för vår del. Kan man förklara det lite enkelt? På vilket sätt då? Vad är det som måste hända? Sponsring är ju avdragsgillt. Men då måste sponsringsrättigheterna motsvara det värdet, det marknadsvärdet då. Och det är de här rättigheterna då som vi tillsammans med EFD då, och som jag antar att det är min kollega då som har suttit med då och tittat på vad är det för rättigheter då vi kan ta fram under den här tiden, och som vi har värderat till det här beloppet. Okej. Linda Wikström, har du något att säga i den frågan? Ja, absolut, det är som Scarlett säger. Det finns ju en problematik, och ni som har träffat mig och vi oss tidigare, så är ju det här liksom hela en sponsorlagstiftning som har sina anor sedan 1974. Jag påminner igen, 1974 så spelade vi den första damlandskampen inom fotboll. Alltså, det är så länge sedan. Men vi är inte heller så gamla i fotbollen. Så att men det är då man sätter den här sponsorlagstiftningen. Där man tittar på egentligen tittar vi hur näringslivet idag är med att kunna finansiera det som Charlotte nämnde lite. Det som Daniel nämner, som är vår stora grund inom folkrörelsen när vi tagit i fotbollen. Det är ju våra unga tjejer. Vi har 8000 tjejer under våra elitlag i dagsläget i Åbos damallsvenskan och elitettan. Daniel nämner sina samhällsengagemang, Charlottes likadant, vilket vi diskuterade igår mycket väl i ett annat frukostseminarium, att vi ska inte polarisera, det här är en del av vårt samhällsvärde, men näringslivet är 85% finansierar det här. Och skulle det då vara så att det blir en skattesmäll för att man går in och finansierar någonting som påverkar hela samhället, så behöver vi i så fall fler skattepengar om det skulle vara så att vi skulle kunna bedriva våra verksamheter. Så vi vill ju gärna se faktiskt en uppfräschning av en sponsorlagstiftning som också går hand i hand för att kunna stärka en mer jämställd sponsring. Men ni har ju lobbat ganska hårt för den frågan. Vad har ni fått för gehör från politiskt håll? Jag tycker att vi började faktiskt rota i den där 2016. Titta på några av våra klubbar här för att vi är med. Och då drog vi upp den så mycket så att den var ju uppe i riksdagen. Man tittade på den och sa att den är
det spelar ingen roll, den har ingenting med jämställdhet att göra, och så la man lite ner det. Andra partier har drivit den ännu mer att den ska förnyas, för det handlar inte bara om jämställdhetsperspektiv, utan det är faktiskt en hållbarhetssynvinkel på det. Företagen idag gör inte bara sina hållbarhetssatsningar för att det ska se fint ut på sista sidan i årsredovisningar, utan man är faktiskt med att kunna påverka mer samhällsvärderande del. Ni som konsumenter har också ett helt annat samhällstänk idag än vad vi hade 1974, som handlar om den här bilden och ta en öl ungefär vid arenan. Så den är jätteviktig. Och jag måste bara påpeka att, precis som du säger Linda, det här är ju ett större problem också än bara inom fotbollens värld. Alltså att internalisera hållbarhetskostnader i projekt och så vidare är en väldigt, väldigt aktuell fråga, men väldigt svår fråga. Så att, som vi borde egentligen ha mer fokus på, tycker jag. Mycket bra. Du är ju kommersiell chef för Elitfotboll Dam, och jag tänker på det här ökade intresset nu. Både medialt och överhuvudtaget. Vad betyder det för att vi ska kunna flytta fram positionerna för damfotbollen? Det betyder jättemycket. Jag ska bara ta ett test här inne. Hur många har sett någon Sverige-match under VM? Hur många av er följer matcher i jobb hos damallsvenskan kontinuerligt? Där har du svaret. Okay. Så här är det. Damfotbollen är ju faktiskt någonting, och fotboll överhuvudtaget. Det är ju något som pågår från och med. De här klubbarna som står här och deras andra 24 stycken och vi som intresseorganisation eller fotbollförbund driver ju de här frågorna. Vi driver ju damfotboll varje dag. De tjejerna ni ser idag som är i semifinalen har ju fostrats här. 14 av dem kan ni se på i höst. Så att det är... Intresset finns, och vi har sett ett ökat intresse. Du nämnde att vi ökade samarbetet med Svenska Spel. Vi fick en titelsponsor i form av OBOS förra året som också ökade de kommersiella intäkterna vi kunde mer ut i klubbarna. Och inte minst ökade ett intresse, för att tror eller ej så är den målgruppen som vi har haft svårast att nå som konsument är unga tjejer. Är det så? Ja. Vad beror det på, tror du? Ja, jag tror att vi har inte varit tillgängliga. Nej. Lite det vi sa förut, att vad har vi syns på i bilder? Det var 12 matcher som var producerade och sen så dog det. Jag ser inte så många. Min dotter är 11 år och hon konsumerar ju liksom inte traditionellt TV. Nej. Vi har gjort en mer tillgänglig produkt tillsammans med klubbarna för att kunna jobba med våra profiler, våra highlights. Och det har gjort att vi har på 4 år ökat intresset. När man frågar så från 6% som har sagt sig vara intresserade i unga åldrar är uppe på 28. Så intresset finns där. Men återigen, om ni inte såg er själva nu, men vi såg er här på panelen. Ja. Att damfotbollen är inte ett event. Det här är någonting som är fantastiskt. Det är den största sporten. Vi har den fjärde starkaste ligan i form av OBOS damallsvenskan. Ta chansen att uppleva det här även efter VM. För det är det som bygger. Då är ert konsumtion av det som också hjälper till att vi får in mer intäkter. Hur mycket vi än hashtaggar och lägger ut på sociala medier. Men går vi inte och betalar biljettpriset i luckorna på föreningarna, då hjälper vi inte heller till att få öka intäkterna. Och då kan inte heller klubbarna öka sina löner. Jag tänker på min fotbollstokige son. Han är som din dotter 11 eller 12. Hur var det? Ja, 11-12. Ja. 11. 11 är min son. Han har ju såna här högar med fotbollskort. Är ju inte en enda tjej med där, eller kvinna. Vad betyder det? Att vi har liksom starka förebilder, att vi får de här the role models och så vidare. Jag släpper ordet lite fritt nu. Nej, men det betyder jättemycket. Vi har ju haft en kampanj att man kan ringa till landslaget. Har ni sett det? Kanske på sociala medier. Och jag hörde här om dagen Aslani då, som pratar med en kille, och hon säger så här, nej, men att hon, det är jättemånga, jag är ju själv invandrare, det är jättemånga unga invandrartjejer som kommer fram till henne som säger så här, om inte du hade spelat fotboll så hade jag, eller inte mina föräldrar låtit mig spela. Så det är klart att förebilder är ju jätteviktiga. Ja. Och inte bara inom fotbollens värld, utan överallt för oss kvinnor, att se att någon kan lyckas och ta sig förbi just det här glastaket då, som tyvärr fortfarande finns inom alla branscher. Men man ser ju det tydligare inom idrottens värld, i och med att jag tror att inom idrottens värld så ser man ju också de här förlegade könsrollsteorierna som fortfarande lever kvar kring vad som är manligt och kvinnligt och hur vi skapar kön då. Frida Trollmyr, sen Daniel. Ja, nej, men jag tänker också att det är jätteviktigt. Johan nämnde här inledningsvis att i Malmö är det 25% av högstadieeleverna som spelar fotboll bland pojkarna och endast 6% bland flickorna. Men när vi frågar om de skulle vilja spela så är det nästan lika. Alltså det finns en ganska stor potential att värva flickorna till
att börja spela fotboll. Och då tror jag att förebilder är otroligt viktiga. Och en sak som vi har försökt stötta klubbarna eller föreningarna i Malmö stad är ju något som vi kallar unga ledare, som vi gör tillsammans med Skåneidrotten, där vi utbildar unga ledare, precis som det låter, med en bredd både ur jämställdhetsperspektiv men också med olika bakgrund från olika delar av staden men också olika etnisk bakgrund, just för att vi vill ha en ny generation ledare men också förebilder helt enkelt för de unga för att börja. Det är väldigt intressant det du säger, att det är jämställt om man får säga så när det gäller intresset, men sen händer det någonting. Mm. Daniel Persson, hur har ni jobbat med den frågan? Nej, men vi har ju faktiskt, vi kan både säga så här, varit framgångsrika senast tiden, men RFC Rosengård är ju som en klubb som också är fusionerad från olika delar av stan. En del verksamheten från innerstaden, en del lite i ytterområden. Och av den anledningen kan vi vara ärliga och säga att vi har kanske vår damverksamhet i stadsdelen Rosengård har inte varit lika kraftfull som den, vad ska vi säga, den innerstaden. Men bara lite för så, men det har varit svårt och det har inte gått. Bara med genom konkreta aktiviteter och varit ute och kollat på bara tre skolor har vi 80 tjejer igång just här och nu som spelar i. Men där är det var kul att du tog upp det. Det är klart att det är en utmaning sen, för vi behöver också fler ledare och gärna ledare som de här unga flickorna kan identifiera sig med. Så där är en utmaning i sig som jag tror behöver tas ett helhetsgrepp till och verkligen dra på. För att jag är också helt övertygad om intresset är jättestort. Sen ska man också säga igen, är det helt bizarrt. Så vi tänker tillbaka bara på 5 år tillbaka på den trupp som FC Rosengård satt och hade. Det var ju alltså ett halvt världslag som spelade var och varannan vecka. Att vi bara hade en sådan spelare som Marta i laget. Och det är vi självkritiska lite till efterhand, att vi kanske inte riktigt hade kraft, ork och kapacitet att marknadsföra det. Jag noterade idag när våra kompisar på andra sidan parken, Malmö FF, spelade i Champions League och hade Real Madrid. Då var de här manliga spelarna till selfies med Marta på sina Instagram. Alltså, hur stor hon är, det är knappt vi själva förstår det. Ni borde ha gjort mer. Absolut, men det tror jag också vi kan dra lärdomar av. Ja. För där finns fortfarande väldigt många unga, duktiga, vassa spelare i Åbo Stalmansvenskan som är väl värt att gå och kolla på och inte kommer om fler och fler talanger. Men det låter som att uppsökande verksamhet är ett sätt att gå ut. Ja. Snacka direkt. Ja. Ja, och här kan vi ju kroka arm, tänker jag. Eller vi har krokat arm, kommunen och föreningarna, tycker jag. Ja, men då gör vi det. Ja, det är bra. Charlotte Ovefelt, jag vet att ni har tagit fram ett utbildningsmaterial som heter Normbollen. Ja, alltså, precis. Det är ett utbildningsmaterial som vi jobbar med. Jag bara tänkte så här, för att kommentera det. Absolut, innan det här med att få in med flickor, för det jobbar vi ju såklart också med. Att, och precis som Daniel nämnde, för vissa områden har vi lättare att locka flickor. Men det jag tänker är att vi måste också bygga en struktur inom fotbollen där kvinnor och flickor vill vara. Vi säger så här, vi vill ha fler kvinnliga ledare. Och det tror jag i sig inte är svårigheten att få in dem. Man måste ju stanna där och ha en struktur för där det är okej att vara kvinna. Det låter konstigt när jag säger det. Men miljöerna kanske inte alltid är där man känner att man vill vara. Och att, vad är det som brister? Ja, men jag tror att, jag menar, hårt att säga kanske, men fotbollen är byggd av män för män. Lite så är det. Så komma in som ung tjej och vara ledare, vilken plats får du? Vad har du för utrymme och så vidare? Men du ställde en annan fråga förresten. Så normbollen, ja, sa du. Kan precis, komma till. Det var normbollen det. Precis, och det är ett utbildningsmaterial som vi använder och också många andra klubbar använder. Ganska enkelt. Det är ett metodmaterial för att diskutera normfrågor och jämställdhetsfrågor som har varit väldigt användbart. För att det är många som inte vet hur ska jag ta tag i de här frågorna. Hur ska jag diskutera det? Så det och jag tänker att det där hänger väl ihop. Absolut. Det du säger nu, att man ska känna sig hemma, det ska kännas bra. Vi ska få syn på de här strukturerna. Och då är väl den här diskussionen det man måste ha först. Exakt. Och många vet inte hur de ska börja diskutera. Så det är mer liksom en hjälp för att ta tag i frågorna. Ja. Så om man sitter här, jobbar med fotboll och skulle vilja ha lite stöd och hjälp, då kan absolut det vara en... Kan man höra av sig. Kan man höra av sig, ja. Linda Wikström, vad tänker du när du hör detta? Jag tänkte lite på det som Charlotte också nämnde tidigare, ledarfrågan. Stockholm fotbollförbund gjorde för ett antal år, eller för 3 år sedan ungefär, något de kallar för Stockholmsdiamanter. Och där man tittade på exempelvis just ledarfrågan är så pass viktig. Vi brukar säga att har vi duktiga ledare så får vi välutbildade spelare. Och då vill du fortsätta, du blir stimulerad. Det är samma sak om vi är i yrkeslivet, har vi en bra ledare så vill vi vara kvar inom det företaget och fortsätta att engagera oss. Mm. Då visar det sig att man satsar mer på en tränare för en pojka 14-lag
kontra på det som är flickor 14. Och då finns det strukturer inom vår egen verksamhet. Här måste vi vara självkritiska till att titta på. Ett har naturligtvis med pengar att göra. Att det handlar om att vi har intäkter i Obos damallsvenskan upp mot 120 miljoner totalt. Och i allsvenskan har de 1,7 miljarder. Så att intäktskällan från början är ju naturligtvis att du behöver verkligen se över de pengarna. Men om vi då skulle vara så att vi inte satsar på att det är de ledarna är välutbildade, då visar man ju också ett signalvärde på att det inte är riktigt värt. Man ser inte som ung tjej idag hur du skulle kunna gå vidare till att få komma till landslaget. Och det är väldigt tydligt på pojksidan. Det här är någonting exempelvis vi jobbar med Svenska Spel med och hitta medel för att, och då ser vi också att våra klubbar satsar mer på yngre, ja, tränare i yngre åldrar. Och vi vet också när tjejerna slutar att tyvärr så har det med ledarfrågan att göra. Ja. Så här kan vi, men det finns strukturer varför det här handlar om. Och det handlar om att när man säljer en spelare på här sidan och fostrat den från den var 15 år gammal eller 9 år gammal, då får man pengarna tillbaka, inte pengarna tillbaka, men man får lite stöd. Och det har vi inte på flicksidan. Så det finns många sådana här samverkan och hjul som måste in. Men du kan väl kommentera där, hur intresserade är Svenska Spel av att vara med hela vägen? Vi är väldigt intresserade. Alltså, hållbarhet handlar ju om en långsiktighet. Det vet ju, känner alla till. Det handlar inte om att se de kortsiktiga lönsamheten här och nu, utan vi investerar ju för framtiden. Och genom att just ha de här ledare programmen och gör ju att vi kan få spela i världsklass som också kan ge våra kunder en spelupplevelse i världsklass. Så att allt hänger ju ihop på ett eller annat sätt. Jag tror också att det är väldigt viktigt att jobba med utbildning även internt. Vi är också självkritiska och det är därför vi har jobbat med jämställdhetsintegrering för att se vem är det som fattar beslut inne hos oss. Hur ser sammansättningen ut? Är det män, kvinnor och så vidare? För att bara påpeka det här som Charlotte pratade om, att det handlar ju inte bara om antal utan även om inkludering internt. Att känna att man är en del och har möjlighet också att göra sin röst hörd. Så det är otroligt viktiga frågor att inte bara prata om antal eller pengar och så vidare, utan också inkluderingskulturen internt. Vi kan inte prata om den här frågan utan att också prata om FIFA, tänker jag. Nu när vi har stora mästerskap och sådär. Jag vet inte om ni såg, det var precis nyss som statsministern röt till mot FIFA och UEFA och sa att det måste bli lika. Jag släpper frågan fri, vem vill hugga på den? Hur ser det ut idag och vad behöver förändras? Jag hugger jättegärna på den. Vi har jobbat med både som intresseorganisation och det här hänger ihop med det vi har pratat om hela tiden här. Det finns strukturer där, och FIFA är det internationella fotbollförbundet för er som inte då är insatta i vår värld när vi håller på med våra förkortningar här för att bli mer inkluderande och inbjudande. Så är det så att de sätter riktlinjer och regler som vi behöver rätta oss efter. När vi har en verksamhet och 120 000 tjejer som spelar fotboll i Sverige så ligger vi väldigt unikt där bland de 5 starkaste länderna i Europa. Och man är inte riktigt van i att damfotbollen är så stark på det sättet som vi bedriver. Och det gör att vissa mekanismer som exempelvis utbildningsersättning som jag nämnde, just där med ledarfråga, eller att när man fostrar spelare så får man, och de flyttar utomlands, så får inte den fostrande klubben tillbaka de här pengarna. Vi har haft det första gången, jag vet när EFD då som intresseorganisation, vi bildades 1978. I våra första protokoll stod det att vi ska jobba för att FIFA ska ge ersättning till klubbarna när de är på mästerskap. För i dagsläget så är det så att det är klubbarna som ersätter spelarna när de är ute på landslag. Och det gör att du alltså, det är ungefär som att du skulle ha en anställd som du lånar ut kostnadsfritt ungefär i 100 dagar per år och inte kan hålla, men du betalar försäkringen. Men i år så är det första gången som man har då från FIFA under det här mästerskapet gjort en mästerskapsersättning som klubbarna då får en ersättning för att de här spelarna är. Både som en utbildningsersättning, men självklart, det är en låg summa om vi jämför med den på här sidan. Men vi är på väg, vi är absolut inte nöjda. Men systemen börjar titta, utbildningsersättningsfrågan kommer att diskuteras imorgon. I ett FIFA-arbete där klubbarna har varit väldigt, väldigt involverade i att vi ska kunna lämna ett bra material för att påverka de här och visa på varför vi vill att de här mekanismerna ändras. Men finns det bra kravställning? Finns det, är man liksom,
Vill man förändra? Ja, men här känner du ju, ja, alltså jag ska säga, om man skaffar liksom en arbetsgrupp, så antingen har det varit så inom FIFA att man skaffar en arbetsgrupp så man kan lägga ner frågan, eller så kan man bearbeta den uppåt så att säga. Men den är faktiskt väldigt bearbetad, och att det handlar också om att vi har gjort det här i samverkan. Mm. Från liksom klubb och liga, vi gör det tillsammans med Svenska fotbollförbundet, där Håkan Sjöstrand, generalsekreterare i Svenska fotbollförbundet, sitter som vice ordförande i arbetsfrågan. Vi gör det med internationella klubborganisationer, så att vi är väldigt... Det är väldigt många aktörer, och då blir trycket större, ja, så att säga, mot FIFA. Det är avgörande. Mm. Ja. Jag kommer snart öppna upp för någon publikfråga här till panelen. Men först Daniel Persson, du vill också säga något om den här frågan. Nej, jag vill bara... vi på FC Rund, vi räknar dagarna landslaget är kvar, eftersom vi har ett antal spelare som vi får dagens. Ja. Så att, vi har många anledningar att heja. Nej, jag ville bara säga så här, apropå, det är mycket fokus på FIFA, men vi har också den europeiska organisationen kring UEFA ju, som är de som står bakom det här som heter Champions League. Och det är alltid väldigt mycket fokus på, inte minst faktiskt när man pratar om svenska herrklubbarna, för där är ju astronomiska ekonomiska skillnader mellan mer europeiska storklubbarna. Men det var ju också initialt, var det ju en investeringsprojekt från UEFA där man lite chansade att få till där. Nu är det små rörelser på gång i UEFA att man kanske, oj, där är ju en halv marknad till man kanske skulle kunna utveckla i form av att skapa ett lite mer pengar i det Champions League för damer. Men det är fortfarande astronomiska skillnader. Men jag tror ändå, lite hoppfull får man dock vara, att det finns marknadskrafter förutom liksom det rent mänskliga, och alltså att man tycker det är vettigt att det kommer att hända saker, men det går ändå på tok för långsamt. Ja. Så det måste ske lite tryck, power, efterfrågan, ja, och opinionsbildning. Mm. Och opinionen tror jag kommer nu med det här stora intresset också. Det kommer att bli en kraft, hoppas det. Ja, publiken, vad funderar ni på? Jag har ju jättebra panel här. Ja, varsågod. Hej, jag heter Elin Fjellman och jag är journalist på Sydsvenskan, och jag har en fråga till dig från Svenska Spel. Mm. Jag förstod inte riktigt vad det är som hindrar att ni har en mer jämställd sponsring, och vad kan lösningen vara? Skulle det hjälpa till exempel att ha ett förändrat statligt ägardirektiv i, ja, men som en modell av det som Malmö kör, eller behöver lagstiftningen ändras på annat vis? Jättebra, jag kanske ska förtydliga det. När det gäller direktiv så har vi ju statlig ägarpolicy som också Almi faktiskt lyder. Jag kommer faktiskt från Almi tidigare, hållbarhetschef där. Och i den står ju att vi ska vara ett föredöme inom hållbarhet, och där har vi bland annat att följa Agenda 2030 och delmål 5. Och sen hur vi tar ut det är ju en fråga för till exempel vår sponsring, där vi bland annat ställer krav på, när det gäller vår leverantörskod och så vidare, att förbunden ska dela lika, pengar som går till förbunden ska ju delas lika. Men när det gäller på elitnivå så är det ju en marknadsvärdering som vi gör av sponsringsrättigheterna. Och den marknadsvärderingen ska ju kopplas till rättigheter som faktiskt nyttjas. Och det här är ju ett arbete som vi har gjort tillsammans med Elitfotbolldam i det här fallet, och kommit fram till att värdet för det här avtalet ligger på 145 miljoner nu, om jag inte misstar mig, på 6 år. Är det så att de här rättigheterna inte nyttjas, eller att vi övervärderar det, så ses det som bidrag eller gåva enligt sponsringslagstiftningen då, som Linda hänvisade till. Men jag tror det nyckelordet är marknadsvärdering. Absolut. Vad betyder det? Det finns ju en modell som heter Arena-modellen som man värderar utifrån. Jag kan inte liksom den specifik, för jag jobbar inte som sponsringschef, men det finns ju en modell som vi använder inom branschen. Fast det är intressant att det går på kommunal nivå. Ja, att det går att lägga, ja, precis. Men Isabel? Nej, men jag ska bara lägga till att det ser väldigt olika ut beroende på vilken bransch och vilka företag det är. Ja. För att motprestation och marknadsvärde ser väldigt olika ut beroende på vad det är du driver för affär och vilken marknad du verkar på. Så Svenska Spel har ett visst marknadsvärde man är ute efter, så att säga, medan andra företag klarar av att sponsra jämställt, för att det är närmare affären att faktiskt göra det och leva upp till sina värderingar. Okay. Så det ser lite olika ut. Elin, blev du klokare? Nej, men lösningen är ju precis som Linda säger, att dels så behöver vi ju en kommersiell kraft, vi behöver en kritisk massa där vi också kan se över våra sponsringsrättigheter då, och se om vi kan göra en ny värdering då senare i så fall, och göra tilläggsavtal. Men det får man ju titta på i efterhand, antar jag. Ja. Vi hinner en kort liten fråga till, sen vill jag bara ha en snabb summering. Yes. Hej, Anna från Svenska Skidförbundet. Jag har en fråga angående landslagen som ni har, dam- och herrlaget. Varför inte man väljer att sälja dem tillsammans? Inom våra idrotter så säljer vi alltid till våra partners längdlandslaget eller albina landslaget. Vi delar inte upp det i dam eller herr.
Nu är det ingen av oss här på scen som är från Svenska fotbollförbundet. Nej. Jag är stolt att ha min jag ställer frågan till varför man inte gör det utifrån det perspektivet att kunna få en jämställd sponsring i landslagsnivå, om ni vet om det. Jag kan inte svara på den. Jag känner inte att jag ens vill vara där. Däremot så kan det vara viktigt att säga att vi i den konstellationen som vi har arbetat inom fotbollen med att titta på liga klubbperspektivet separat kontra landslaget. Så har vi ju vissa delar som är i Svenska Spel, jobbar ju både med landslag och klubbar exempelvis. Och från och med nästa år så är det ju bara på damsidan och här sidan har valt en annan väg och landslaget ligger kvar i Svenska Spel. Så det ser lite olika ut helt enkelt på hur vi har valt det. Men frågan är sen tycker jag att, helt klart att rikta den till Svenska fotbollförbundets marknadsavdelning. Mm. Kort kommentar där. Nej, men jag tänker bara att ofta nu när vi pratar jämställd fotboll och jämställda villkor inom fotbollen så är det alltid uteslutande damfotbollen som står på scen och pratar för de här frågorna. Ja. Jag tycker att det är jätteviktigt att vi börjar prata om fotbollen som ett ekosystem där dam- och herrfotbollen bygger varandra och att därför är jämställdhet viktigt i det sammanhanget. Mm. Slutligen då, vi är ju i Almedalen, det är politikerveckan. Vad vill ni se för insatser från våra politiker på nationell nivå för att det ska gå snabbare och vi ska få mer kraftfulla resultat för att göra fotbollen mer jämställd? Och nu är det korta kärnfulla svar som gäller här. Och jag tänker vi tar det från den sidan av vårt hit. Vad ska jag säga kort? Jag skulle säga att det är lite mer krav på idrottsrörelsen. Jag tror att den ideella rörelsen har varit lite så här förskonad från liksom krav uppifrån. Diskrimineringsfrågor och annat, väldigt kort. Men det tror jag är, ställ lite krav så att vi måste jobba med de här frågorna. Ja, men jag fyller i egentligen samma och jag tänker att kravställning och tydligare styrning när det kommer till de här frågorna är inte att, med ovilja, tvärtom. Det är ju faktiskt att vilja idrottsrörelsen någonting gott och väl och vara med och driva utvecklingen. Så att kravställan och styrning och uppföljning skulle jag säga är viktigt. Och med tanke på det vi har pratat om sponsringen så tycker jag att det är otroligt viktigt att titta igenom den föråldrade och kanske obsoleta lagen snart och se över andra möjligheter då. Så att vi också får möjlighet att utöka värdet då och få sportställning. Jag skulle gärna säga att svenska staten tar inspiration av kommuner som går före och instiftar en jämställd sponsringspolicy för statliga bolag. Det skickar vi med. Frida, tolv. Ja, och jag ser att som kommun kan vi göra jättemycket för förutsättningarna för bredden. Men vi hade behövt ha hjälp från staten när det gäller stöd till våra elitlag. Där känner jag att vi inte riktigt mäktar med. Sen kan jag inte ge så konkreta exakt, men kanske riktade stöd. Riktade stöd. Mm. Charlotte Ovefelt, du får sista. Nej, du tänker. Att... Ja, förlåt, jag du blandar ihop er. Du blandar till och med. Ja, exakt. Jag skulle vilja säga att jag skulle vilja ha lite mer kunskap hos politikerna vad våra föreningar gör. Det handlar inte om att vi bara ska gå in i fritidsnämndens pengar för idrotten, utan faktiskt ökad kunskap vad våra damklubbfotbollföreningar gör, inte bara på planen så att säga, utan det är en större kunskap och en mycket mycket större samverkan. För att annars så blir det så att näringslivet faktiskt går före. Och jag tror att kommuner kan lära sig jättemycket om hur näringslivet har jobbat med idrotten. Jättebra. Slutligen, hur går det ikväll? Jag sa 2-1 när jag gick upp här, så jag håller min 2-1. Du håller fast vid det. 2-1, vi får se hur det blir. Ja. Tack ska ni ha, panelen. Tack. Tack. Tack.